Det var ett tag sedan sist, men nu har jag fått in ett nytt objekt här i garaget. Jag har haft lite semester och sen har jag inte haft något roligt att pyssla med, så därför har det varit ett tag sedan senaste videon. Den här hittade jag igår på Marketplace. Låg ute för 2000 kronor. I beskrivningen så stod det att den gick när den ställdes undan i höstas, men nu startar den inte. Det är en Kymco. Jag tror att den heter Agility och är från 2009. Hämtade den här i Örnsköldsvik. Själv bor jag i Sundsvall, så det är ungefär en 15 mil att åka. Den har gått, ja, 2500 mil ungefär. Och när jag kom fram så visade det sig att kicken fungerar inte. Som ni kan se så fastnar den. Och plasten var också trasig här. Tejpa ihop lite grann. Det här är ju ingenting som påverkar annat än fotstöd, men det finns under sitter själva ramen så att man kan vila fötterna där i alla fall. Hela den här fotstödskåpan går att få tag på för någonstans mellan 500 till 700 kronor, så det går ju att byta ut om man vill. Som sagt, den låg ute för 2000 kronor, men eftersom det här inte var med i beskrivningen med kicken och kåpan så lyckades jag få ner den till 1300 kronor. Slapp jag vända hem tomhänt. Har man ändå åkt 15 mil med släp så tänkte jag att det var värt det. Så jag tänker att vi ska börja med att kolla oljan och troligtvis byta den, för jag fick med ny olja. Jag vet inte vad det är för skick på den i. Jag kollade lite grann att det fanns olja i alla fall, och det verkade det göra. Men jag tänker att vi ska nog byta den det första vi gör. Sen tänker jag att med lite tur så är det så att den hoppar igång med startgas efter att den har stått i vinter förvaring, så det tänker jag vi testar. Funkar inte det, ja men då får vi börja med att skruva loss förgasaren, rengöra den, kolla eventuellt ventilspel och liknande. Men jag tänker jag ställer ner det på stativ så börjar vi med att kontrollera oljan. Börja med att kolla på stickan. Lika bra att ta ut den i alla fall så rinner oljan ut bättre. Ja, det är olja i den. Inte jättemycket. Och den ser ganska tråkig ut. Så vi tar och byter den. Då sitter det med en 17s. Så att inte den sitter i som den satt ordentligt. Ska vi se hur mycket som kommer på min hand. Ganska mycket. Här sitter det också ett filter som vi ska ta ut och blåsa rent lite grann. Och en fjäder.
Ingen aning om varför. Låter det rinna ut. Fick lite besök här i garaget så var tvungen att avbryta. Den står där och droppar lite grann. Jag har tagit ut det här filtret. Tänker jag ska bara blåsa ut det lite grann. Oj! Lite bromsrengöring. Ändå bra ut. Har redan gjort bottenpluggen lite grann. Ser vi sitter någon form av packning på den. Sen tror jag att fjädern satt så där. Och filtret satt nog så här då, antar jag. Lite märklig konstruktion. Ja, det måste ha suttit så där. Vi sätter tillbaka den så i alla fall. Så, och sen tar vi och drar åt lite grann då. Så. Då kan vi ta och fylla på. Kan vi ta och kolla oljan först, se hur den ser ut. Det ser inte ut att vara något glitter i alla fall, vilket är positivt. Då ska vi se. Det var den oljan vi fick med. 10W40. För moderna bensin- och dieselbilar. Funkar säkert skitbra på en moppe också. Se om det står något datum på den här. Ja, produktionsdatum här nere har vi 2021. Ja, det får duga. Ja, helt oöppnad. Ska vi hitta något att öppna den här också. Och jag tror att den här ska ta 0,7 liter när man byter olja. Har jag för att det stod i instruktionsboken. Så vi tar och börjar hälla på här, ska vi se om jag lyckas få den genom tratten och ner i motorn. Då ska vi hälla till, vi har ungefär 3 deciliter kvar då, om min matte är rätt.
rinner över lite grann. Tratten når inte så långt ner i motorn, så får elda på sakta. Han var helt i ungefär 4 deciliter bara än så länge. Nu ungefär 5. Nästan 6 deciliter. Ja, nu har vi nästan 7 deciliter. En skvätt till så. Nu har vi helt i ungefär 7 deciliter. Passa på att rostskydda här lite grann med oljebehandling, det blir alldeles utmärkt. Kan vi ta och se hur mycket vi har fått i den. Den är definitivt full. På gränsen till överfull. Förmodligen har det bara inte fått runnit i ordentligt. Så jag tror att det där blir toppen. Vi kan kolla efter den har fått runnit ner en liten stund. Ska vi bara plocka undan här. För att enklast kunna prova med startgas tänker vi ta bort kåpan för luftfilter. Så får vi samtidigt ta en titt på hur det ser ut. Så det inte ligger några döda djur där eller någonting. Ja, det här luftfiltret, den här sidan ser ju hyfsat okej ut. Här var det ju väldigt skitigt. Så det är lika bra att vi fick ta en titt här. Men nu kan vi lätt spruta in lite startgas där, ska vi se. Den kan vi lägga undan.
Right, vi gör ett försök. I med lite startgas här. Och sen testar vi på starten. Håll ut tummarna. Ja, jäklar. Det gick ju. Vi ger en lite mer. Inte riktigt hålla sig igång, men nu startar den för egen maskin igen, så vi testar. Släpp ut lite avgaser. Den kämpar med att hålla sig igång på tomgång. Men det här är nog första gången den går på väldigt länge. Så innan jag börjar fippla och justera tomgångsskruv och liknande, så tänker jag att jag ska låta den få gå lite. Jag ska också rengöra luftfiltret och sätta tillbaka det. Ska vi se ifall det hjälper. Så jag tror vi ska ta och blåsa ur det här med tryckluft, för det såg inte jättetrevligt ut på den här sidan. Så, ursäkta, blev lite avbruten där. Nej, men som sagt, jag ska ta och blåsa ur det här med lite tryckluft bara, så kan vi sätta tillbaka det. Det här ska vi egentligen byta ut, men jag har inget hemma. Men det är tillräckligt okej efter vad jag redan gjort det lite grann för att testa. Tog lite tryckluft. Gjorde rent. Ja, ser bättre ut än innan i alla fall. Jag har även passat på att dra av lite damm här. Men jag ser att jag har ju glömt jättemycket. Så jag hämtar lite papper. Och så kör vi lite mölperengöring från Gördi Merve. Så.
Då tar vi och monterar tillbaka det. Ska se om jag lyckas göra rätt. Ser ut som det ska vara något sånt där, va? Lite skruvar tillbaka. Tips. Så, ett tips för er som håller på och skruvar i sån här plast. Använd gärna en sån här vanlig borrskruvdragare istället för en slagskruvdragare. Här har du ett ställbart moment som gör att du inte drar för hårt. Det finns en stor risk att man drar sönder plasten om man använder en slagskruvdragare. Bara ett litet tips i all välmening. Så, då har vi den på plats. Ska vi se om vi får igång den igen. Vill inte riktigt gå på tomgång nu heller. Jag ska ta och rulla ut den här och köra en liten sväng. Så, ni kommer få vara med på premiärturen nu. Prova lite till, men jag stoppar ner telefonen så jag inte ramlar. Så, nu har jag varit ute och kört en stund. Och nu verkar den hållas igång på tomgång. Får se sen om det är någonting som behöver justeras mer. Men än så länge så verkar det gå bra.
Den går som den ska. Går rätt fint. Fick med ganska mycket soppa. Bakbromsen gnisslar. Men jag kommer att ta bort den här ventilkåpan. Eftersom kicken inte fungerar. Och då ska vi se om jag även passar på att göra någonting åt bakbromsen. Den kan också vara att den har stått att den behöver bromsas med lite grann. Annars behöver den förmodligen bara rengöras. Ta då kollar oljan igen nu då. När vi har kört lite grann. Jag är osäker hur man ska göra, om man ska gänga i den sen när man kollar eller inte. Gängar man i den ser vi att vi har ju fullt. Faktiskt lite över fullt. Och gör vi bara så här. Ja, då har vi ganska precis strax under fullt. Ja. Det blir nog jättebra det där. Så. Det får nog vara allt för denna gång. Jag kommer att fortsätta. Kommer ta bort ventilkåpan och kontrollera kicken. Men det får bli i en annan video, för nu har jag lite annat jag ska pyssla med. Tack för att ni tittade. Ha det fint så länge. Hej hej. Jag märkte när jag var ute och körde att det inte var så mycket luft i framdäcket. Så vi ska ta och passa på att kontrollera och fylla det. I instruktionsboken så står det att det ska vara 1,75 kilo per kvadratcentimeter. Och i bar blir det tydligen 1,7 ungefär. Så vi tar och kontrollerar hur mycket som är i. 0,4 bar endast. Så vi tar och inte 5 bar, det var ju husbilen. Vi ska se, 1,7. Klar. Då har vi 1,7 bar, får vi se om däcket lyckas hålla det trycket också.
Och jag vet att jag har gjort någon klipp tidigare på den här lilla minikompressorn från Xiaomi. Och jag är på verkligen något sätt inte sponsrad eller betald av Xiaomi. Men jag tycker den är så otroligt smidig för pengarna. Jag köpte den här för 500 kronor från Amazon.se. Och den är riktigt, riktigt bra. Jag har använt den på mopeder, fyrhjulingar, snöslungor, bilar och även på cyklar. Och även min husbil som behövde 5 bar. Och den gör det utan problem. Det är klart, på husbilen tog det lite längre tid. Men fungerar alldeles utmärkt. Så nu ska jag göra samma sak på bakdäcket. Sen är jag klar för idag. Och om det är någon som undrar vad, hur jag vet vad som ska vara i däcken, hur mycket olja som ska vara i, enkla svaret på det är instruktionsboken. Nej, den följde inte med, men fanns på internet. Det är bara att googla mopedens namn och instruktionsbok. Den här var ordentligt jättebra. Finns all information om bränsle, mängd i tank, däcktryck, vilken clearance heter det på engelska, vad heter det på svenska? Ventilgap heter det. Så det finns jättemycket information att hämta, slipper man gissa. Så det kan rekommenderas. Så, nu gör jag avbrott på riktigt. Tack för att ni tittade.